Folk har trott så här, men det här kommer, det här är en fluga och sen försvinner det. Men det lustiga med hiphop är att när någonting blir väldigt populärt, säg att gangsterrap blir jättepopulärt, helt plötsligt så kommer det liksom Tribe Called Quest-rappare fram som liksom rappar om på ett helt intellektuellt annat sätt liksom. Och så när det blir för tråkigt, då kommer något helt annat. Och så när det blir för tråkigt så kommer något annat. Så det hela tiden pareras det upp, vilket gör att jag tror att det är därför också den här kulturen har växt vidare. A small but much talked of country, Sweden. Jag har en äldre bror som är 6 år äldre än mig, och när jag var väldigt liten, typ runt 8-9 år, så var den tiden när han gick igenom tonåren och kom hem med mycket bra grejer då, som var populärt under den tiden. Och han tillhörde den första, kan man säga, liksom breakdance-vågen i Stockholm. Jag har ett minne av när jag kom in i mitt rum och en av hans polare hade varit inne och dragit med en spritpenna på väggen på anslagstavlan, stort så här, Africa Bambaataa and the Soul Sonic Force, med så throw-up bokstäver. Och jag var helt tagen då, kommer jag ihåg, utav den stilen av liksom bokstäverna och hur det såg ut. Och jag växte också upp i en familj som var väldigt anti-Amerika, och det var väldigt så här, man tittade inte på amerikansk film hemma, för det var typ fult. Allt amerikansk kultur var liksom klassades som fult. Jag gjorde min första skiva, så kändes det väldigt mycket som att jag hade liksom inga ambitioner på att det här skulle bli en stor grej eller att det skulle slå igenom. Jag ville bara göra min grej så pass äkta som gick att göra mot mig och mina kompisar som jag hängde med under den perioden. Och det var ju väldigt mycket Sherlock och liksom Thomas Rorschach och Pee och hela den liksom klicken av människor som jag rörde mig med. Och ute på i nattlivet i Stockholm så var ju klubbarna bestod ju av kanske ett ställe där typ Sleepy eller någon spelar skivor. Och det var, jag skulle nog kunna säga att svenska hiphop-publiken i Stockholm var, kanske rörde sig om typ 300 personer på sin höjd. Men det är klart att det var mycket som hände med Mitt Sjätte Sinne och hela den vågen som bara spred sig där. Det var ungefär som att, du vet, att det liksom bara ligger och trycker på, sen helt plötsligt bara drar någon ut ventilen, så bara flyger allting ut. Och det var lite så, det var lite den känslan som behövdes. Det behövdes någonting som var förlösande. Det var ju många ögon, var det ju liksom, även bland mitt eget folk, många som var med mig och gästade på Mitt Sjätte Sinne tyckte ju nog någonstans också att det var lite halvkorny att rappa på svenska, men de gjorde det för att vara schyssta mot mig, förstår du? Alltså, ja, vi är med så gör vi det liksom. Och så, ja, men jag kan lägga en vers på svenska, det är väl okej liksom. Det är lite kul att göra det så. Men jag var ju gravallvarlig med att rappa på svenska, och det är fortfarande idag, lika liksom så som jag var då. Jag tycker att det är lika viktigt för mig nu som det var då. Bättre 33 någonting, vet knappt ut eller in, jag fattar ingenting. Jag är fylld av begär. Det går inte komma ifrån att alla som håller på med musik i Sverige, oavsett genre, influeras av någonting stort, rock eller pop eller vad det nu är för någonting. Det är ju så, alla inspireras ju utav varandra. Och det är ingen skillnad på att Helicopter sitter och gör musik som de vill att ska låta som ett visst så här rocksound på den tiden, till exempel från USA. Precis som jag kanske satt och gjorde min första skiva och ville att det skulle låta som en gangstar eller en Wu-Tang-platta liksom. För att det var mina referenser, det var liksom det jag hade. Jag ger lektioner, förklarar funktioner för personer som missar poängen, visat hela svängen. Stylar på klubbar som den värsta mannekängen. Har hiphop i fodret, yo, jag har hiphop i blodet. Plus naturligt, bunden MCs runt bordet. Sluter våran pakt, allieras, prylar detaljeras, planeras. Nu finns det en sån låtskatt liksom redan i svensk hiphop. Jag kommer när jag växte upp, då man såhär, fan, jag skulle vilja sampla någon annan rappare. Ja, då är det att sampla Dogge liksom. Du vet, det fanns inte så mycket annat att välja på. All respekt till Dogg och Latin Kings, för de gjorde skitfeta låtar, men man hade velat ha flera att välja mellan liksom. Men idag så finns det ju ett helt jävla alster med olika grupper och sånt som man kan gå in och bli inspirerad av, göra om låtar, göra liksom, det finns så mycket mer att hålla på att göra. Sen tror jag också att hiphop och rap är ju liksom
väldigt samhällsberättande på något vis. Så jag tror att det kommer bli tydligare nu med tanke på hur vårt samhälle ser ut och den tid som vi går igenom just nu. Och alla högervindar som blåser i Sverige och så tror jag att vi kommer ha... Det kommer berättas, det kommer dyka upp flera grupper som är som till exempel Muhammad Ali och som liksom på något sätt gör... social samhällsrealism liksom. Mitt motto är som lotto. Jag håller drömmen vid liv. Planerar mina kliv. I livet ska fett. Vill ha en första klass biljett. Göra rätt, köra fett. Dricka whisky med en malt etikett. Betraktar rulliansen. Hela stan är som Skansen på kvällen. Natten alla dras in.